Du har ju hållit på väldigt länge med dans och koreografi, regi. När började du med det här? När började du med dans? Jag började dansa för att jag gjorde illa ryggen när jag höll på med gymnastik. Dans är mindre ansträngande för ryggen då, eller vadå? Nej, men jag skadade ryggen och sen i rehabiliteringen så sa de att jag skulle dansa balett. För att jag skulle stärka min rygg. Så började jag med det. Så det var det första jag gjorde faktiskt, dansa balett. Och sen så fortsatte, jag tror att jag var 14 då. Jag började dansa balett. Och sen började jag hos någon som hette Herman Howell. Som på 60-talet var rektor på Balettakademin. Och sen öppnade han eget. Och där började jag. Av en slump egentligen. Så det var ingen i din familj som höll på med dans innan? Och jag hade sen jag var väldigt liten så ville jag bli jurist. Jag ville bli advokat. Så min pappa var ju jättenöjd. Så nu kom det här in. Det var ju inte bra. Nej, det är klart. Det var inte bra. Så att jag fick vänta ett år. Jag gick ett år på gymnasiet och sen sa jag till mina föräldrar att om jag ska dansa måste jag göra det nu. Så nu kliver jag av. Nu måste jag söka till Akis, till Så Balettakademin. du hoppade av gymnasiet? Efter ett år. Nej, efter 2 år. Just det, det höll på att bli fel. Efter 2 år klev jag av och sa att nu ska jag dansa, ni kan säga vad ni vill. Och då sökte jag till Balettakademin och kom in på yrkesskolan. Så gick du där 3 år. Fick du några jobberbjudanden under tiden du gick där? För vad jag vet nu så får man ju inte jobba när man... Nej, Nej. och Hur var det då? alltså jag tror faktiskt att det var så att våran klass var liksom när regeln sattes sen efter För att oss. ni alla var ute och for, eller Vi vadå? jobbade hela tiden, många av oss jämt i skolan. Jämt med skolan så jobbade vi, vilket gjorde att alltså klassen under mig också jobbade mycket. Och Petras klass över mig. Så att där, ettan, tvåan, trean, de åren jobbade jättemycket. Krogshower och jag jobbade på krogshow. Och på den tiden var också krogshow 22:30. Inte som det är nu, klockan 9. Så att man var ju inte människa liksom på morgonen. Men jag gick ut Balettakademin och fick godkänt i alla ämnen utom då karaktärsdans. Som var på fredag morgon, eller vadå? Konstigt. Ja, typ så. Sen fortsatte du jobba vidare med produktioner och... Jag dansade i 30 år. På olika... Allt, liksom. Musikaler, shower, tv, reklam. Mycket underhållningsprogram var ju med dans och orkester på 80-90-talet. Som man jobbade med. Sen gjorde vi egna grejer också. Vi gjorde någon liten show som vi hade i Gamla stan när vi dansade på en bar. Liksom. Man skapade sin egen. Vi gjorde ju modeshower. Man gjorde egna grejer. Liksom. Mycket egna grejer. Och när gick du över och blev koreograf då? Alltså jag gjorde ju båda dera ganska länge. Men jag koreograferade. Det första jag koreograferade var ju när jag var 16 år. Då var jag med i ett underhållningsprogram. Från Gotland. Då koreograferade jag mig själv. För ett solo. Och sen så gjorde jag det jäms med dansen lite grann. Sen tog det mer och mer över. Och det var väl... Alltså, jag koreograferade sådana shower som vi gjorde själva. Det gjorde vi mycket. Men sen så... När jag på riktigt började koreografera väldigt mycket, det var när jag började på Melodifestivalen 2002. Så när det inte fanns något jobb, då skapade du jobb. Var ni flera stycken? Var ni en grupp då som Ja, gjorde det? jag var med i en dansgrupp som heter Take Five. Yeah. Var ni 5 stycken också? Ja, Shit, vad bra. det var jag och så var det Kayo och så var det Sanna Ekman och så var det en kille som heter Christian Hughes. Och så var det Tony Pesedas. Det var vi. De hade haft den här gruppen innan mig.
Men sen frågade de mig om jag ville vara med i den. Och vi gjorde mycket mässor och diskon och modeshower och mycket sånt där. Kan man se en återförening av Take Five? Nej. Va? Jo, kom igen. Nej, men alltså jag och Sanna och Kajo håller ju ihop fortfarande. Mm. Take Three. Ja, vi kallar oss Tres Colores. Aha. En i varje kulör. Vad gör ni då när ni träffas? Fikar. Ja. ...2002 började du jobba med Melodifestivalen. Mm. Och det jobbade du med i 10 år. Mm. Eller? Ja, till 2010. 8 år. Vad var din roll där då? Jag var huvudkoreograf och kreatör. Liksom. Så jag skapade nummer och koreograferade. Och när jag de nummer jag inte... Alltså i början gjorde jag ju allting själv, det var ju galet. Men sen när jag inte gjorde det, då tog jag in koreografer som jag tyckte passade. Så du gjorde alla nummer i Melodifestivalen? Ja, faktiskt. Ja. 1 år gjorde jag alla. Första året så var det 2 som efterfrågade min hjälp. Det var ju väldigt nytt då. Alltså den rollen jag hade där, den skapade jag själv mycket. Det var ingen som riktigt visste hur det här skulle gå till. Det var ett experiment. Så att jag skapade mitt egna, det här med att man ska jobba med kameran och allt det här. Det hittar man ju på där. Att det var ju kanske bra. Liksom. Så att första året hade jag 2 bidrag som jag hade koreograferat. Och sen hjälpte jag alla andra på plats. Och andra året så gjorde jag alla, tror jag. Själv? Ja, själv. Men du har alltså varit med och format egentligen det som är idag? Med ja. Liksom upplägget. Absolut. Ja. Absolut. Det var en jätterolig tid. Just för att vi var så... Vi kunde liksom... Ja, men vi gör så här. Vi kunde bara hitta på grejer. Vi gör så här. Man kan ju inte göra så här många grejer själv. För att det går inte. Det orkar man inte. Sen gjorde jag och Vera... Vi delade liksom på alla bidrag. Så vi gjorde hälften var... Och sen kom det in mer och mer, var roligare att ta in andra också, för att jag tycker att det är viktigt att man har, det viktigaste för mig när jag gjorde det här var ju att varje nummer fick ett eget, helt eget uttryck. Det var det viktigaste. Så att ingenting blir snarlikt något annat, utan alla ska känna att de har en helt egen plattform. Och då tyckte jag att det är bättre att ta in olika koreografer med olika uttryck. Så gjorde jag när jag gjorde det. För att artisten ska vara i fokus. Det är också det som är viktigt. Allt som görs i en artists nummer ska göras för att boosta den artisten. Inget annat. Och ibland så kunde det där missförstås lite, och då gick jag in och styrde. Mm. Men är du med på bild och ljus? Är du med på den biten också? Nej, alltså, jo, till viss del. Det är väl som nu att man sitter i en formgrupp liksom, och bestämmer saker. Men jag bestämmer ju inget ljus. Det finns ju en utmärkt ljusdesigner som gör. Jag kan säga, om jag skapar ett nummer, så säger jag vad jag vill ha för känsla. Och då är det ju upp till honom. Det är därför han är här. För att han ska skapa den känslan. Kan men du sakna hela den där... Jag saknar det vi hade i början. Eller det kan jag sakna. Men titta tillbaks på och tycka fan vad kul det var. När allting var så nytt och man fanns inga regler för vad man skulle göra. Man kunde hitta på. Liksom. Och sen, oj det där blev inget bra. Men då ändrar vi det. Och det just den där kreativa sidan. Att vi hade så mycket, man gjorde så mycket kreativt. Man hittade på så mycket crazy grejer. Liksom. Det tyckte jag var kul. Men nu när du klev av där, och vad ramlade du tillbaka till? Vad ville du göra? Nej, men jag visste nog inte riktigt vad jag ville. Jag tror att jag hamnade lite... Jag gick tillbaka till teater en del. Och gjorde vad? Nej, men jag var regiassistent. Sen började jag jobba med After Dark också. Där runt. Eller jag började jobba med After Dark tidigare, men det tog mer tid. Och där med After Dark är du projektledare. Ja, sen är jag ju ibland koreograf och ibland regissör också, för att jag har den sidan. Men
Jag började också jobba med Allsång på Skansen. Där jag var regissör i 3 år. 4 år. Vad var det för arbetssysslor du hade där då? Det var regi. Och då jobbar man ju med innehållet och med vilka artister man ska ha. Och med programledaren, det var ju med Måns. När Måns kom in, då kom jag in också. Vilket bra sommarjobb. Fantastiskt sommarjobb. Mm. Men du dansar inte längre? Nej. Nej. När slutade du med det då? Sista stora produktionen jag gjorde var Uggla, Reborg, Ulveson, hette det så i den ordningen, på Cirkus. Mm. Vad kan det ha varit? 2008? Jag kommer inte ihåg. Det här är jag så dålig på att komma ihåg vilket år man gjorde vad. Mm. Tror att det var 2008. Sen har jag gjort små grejer sen dess. Men jag dansar inte längre. Hur känns det då? Det kändes ju väldigt jobbigt under många år. Mm. Men på något sätt när jag fyllde 50 så fick jag någon slags avslut med det. Mm. Jag har sörjt jättelänge. Sörjde i många år att jag inte dansar längre. Mm. För det var ju liksom mitt sätt att uttrycka mig. Mm. Och när man inte kan det längre, då blir man ju inte hel. Så att det har varit en stor sorg för mig att jag inte har kunnat dansa längre. För det har varit liksom allt som jag är, det är dans. Hur mår kroppen då? Upp och ner tycker jag. Jag har ganska mycket problem med ryggen. Som samma problem som du hade varför du började dansa ballett? Nej, inte riktigt. Nej. Men det är klart att det är förslitningar. Mm. Jag har ju vänt min kropp liksom ut och in i princip. Med allt som man gör som dansare. Det är ju egentligen inte så nyttigt. Men det är ju härligt. Alla som dansar och har dansat ett tag har alltid gjort någonting som man tänker tillbaka och vill bara glömma. Mm. Har du någon sån där riktigt... Ja. Fast det var inte när jag dansade. Egentligen så... En produktion som jag inte tyckte var så rolig att göra. Och det hade med mycket saker att göra. Det var Hair, när jag gjorde Hair på Kina teatern. Men det var ingen bra, det var en rörig produktion. Mm. Och då kommer jag ihåg att jag... Vi hade en scenografi, lite West Side Story-aktig. Och jag satt uppe på någon sån där brandtrappa. Så var något nummer som pågick och vi skulle sitta där uppe. Och jag kommer ihåg att jag bara la mig bakåt och bara... Åh. Jag måste säga upp mig. Mitt i föreställningen. Ja. Det här momentet när jag bara, kan inte vara kvar här. Jag måste säga upp mig. Och det hade ju ingen gjort någonsin från ett sånt jobb. Så det var ju jättekonstigt. Både för min arbetsgivare och för mig. Och jag fick ju inte stämpla, för säger man upp sig så får man ju inte stämpla. Nice. Så att jag hamnade ju lite så här, men jag kunde inte vara kvar. Men det förstod jag, det hade ingen gjort, sagt upp sig så där från ett musikaljobb med den här arbetsgivaren. Men vad blir du inspirerad av nu för tiden då? Jag blir inspirerad av min dotter jättemycket. Jag har varit på Balettakademin och haft musikalworkshops. Och där blir jag inspirerad av en klass jag var med där. Så att jag har aldrig undervisat. Jag har aldrig tyckt det varit något kul eller tyckt om det eller strävat efter det. För jag har aldrig gillat det. Men nu så tycker jag det är kul. Av någon anledning. Undervisa? Ja. Mm. Att komma in och bara... De är så unga och de är så geistade. Liksom. Jag tycker det är så häftigt. Vad lär du ut på en auditionträning då? Alltså det som jag tillhör ju en av dem, jag har alltid tillhört en av dem kanske få som går igång på audition. Som verkligen vädrar blod och blir jävligt bra. Jag vet inte, jag triggar igång mig på något sätt att nu ska man visa vad man kan. Men, och därför så tycker jag tycker det är viktigt på audition att man... Det har jag sagt till eleverna också, att man är väl... Nummer ett är att vara väl förberedd. För det är egentligen grunden till allt i en audition. Att man är väl förberedd och vet exakt vad man ska göra. Och att man har sina noter, att man är uppvärmd, att man är
känner sig stark och har tränat inför den här audition. För det ser man när man sitter på andra sidan bordet. Det spelar ingen roll var, om du har 100 dansare och det är en som är förberedd, då ser jag den personen. Det tycker jag är viktigt. Om man vill jobba på en hög nivå så måste man ju vara utbildad och tränad. Annars kan man inte bara, alltså, jobba som professionell dansare. Då måste man göra andra saker också, för då kan man inte få alla de här jobben. Om du fick ändra någonting på din, i din karriär från då till nu, skulle du gjort någonting annorlunda? Du... Skulle ha tränat med ballett. Ja, det är så. Ja. Nu var jag, tränade jag mycket ballett, så jag var teknisk liksom. Men jag skulle ha tränat ännu mer ballett. Jag skulle ha stått och köttat vid stången. För det är där allting liksom, allt som du gör, det är teknikträningen. Är viktig. Teknikträningen är viktig för att vara fri sen och kunna uttrycka dig i kroppens ytterlägen. För det är det man gör. Som dansare, som den dansaren jag har varit, så har jag jobbat i ytterlägen hela tiden. Pressat kroppen liksom. Kanske så att jag, eller egentligen kan man säga så här, att jag skulle ha börjat träna ballett tidigare. Så kan jag känna. Att jag skulle ha varit mer disciplinerad med min dagliga träning, som jag kanske inte var sen. Absolut. Men jag tror också att det är en generationsfråga, det här med att allting är serverat nu. Du kan sitta hemma och få all information. Alltså inte bara dans, utan unga människor nu, de behöver inte söka upp någonting, utan allting kommer till dem. Och det kan jag märka också med unga människor överlag. Att man inte behöver det känns som att man inte behöver anstränga sig lika mycket att söka upp informationen, eller den läraren vill jag träna för, eller det vill jag göra. Jag tror att det är en generationsfråga nu, med hur det ser ut nu. Och om man menar då att allting är mycket lättare, ja, i viss mån är det ju det. Att all information bara kommer till dig när du sitter hemma. Behöver inte gå ut och söka. Och då kanske man blir lite bekväm, kan jag tänka. Men det är ju så att det... Den kommersiella, eller det man ser i tv och bakom artister och så, det är ju en viss typ av dans. Och en viss typ av dansare som kanske gör mest. Och det är väl därför kanske att man inte, att det väldigt sällan eftersöks någonting annat än en viss stil. Och då kanske man nöjer sig med det. Men jag tror att det där är också hur man är som person. Jag nöjer mig inte. Jag har aldrig nöjt mig. Och jag vill alltid sträva efter att det ska vara något mer eller något bättre. Och det är ju min dotter också. Hon tillhör ju den unga generationen. Och det kanske är för att hon är präglad av mig, eller så är det för att en del har ett driv mer än andra. Kanske allmänt, även människor, att man har, en del har det där drivet som idrottsmän. Titta på idrottsmän, varför är Zlatan så bra? Jo, för att han har ett sånt jävla driv. Eller hur? Och ska man komma till toppen, då måste man ha det där drivet i sig själv. Det spelar ingen roll vad andra säger. Ett driv och en lust, inte att förglömma, för det man gör. Mm. Vad är dina styrkor? Mitt driv är ju min styrka. Att jag är stark. Alltså, du menar i karriären som dansare. Ja. Så är att jag varit stark. Både i utstrålning och fysiskt. Och att jag inte backar. Att jag liksom tar mig an. Att jag driver. Att jag älskar det. Att jag andas det. Att jag brinner för det. Att jag snurrar hål på parketten. Det är mina styrkor. Och idag?
Jag tror att det är min styrka också idag när jag jobbar. Att jag driver, att jag konkret gör saker. Att jag inte bara, ja men absolut det gör vi. Jo, det gör vi. Och att jag knackar på folk. Vad har du gjort det där? Jag driver saker framåt. Det är lite så det jag jobbar med nu också. Speciellt när jag är projektledare. Då driver jag ju saker framåt. Tycker om att saker blir gjorda och att vi betar av saker och går framåt. Det fanns en serie som heter Ally McBeal. Och där fanns det en tjej som var hennes konkurrent lite på något kontor där. Och hon hade alltid bakåt slickat hår, en stram knut. Hon kallade det för power hair. Det tycker jag är så ett bra uttryck. Så det kallar jag för. Så att när jag går in i viktiga möten och verkligen ska göra min stämma hörd, då är jag ganska strikt klädd och så slickar håret bakåt. Power hair.